Hej på er! Idag så tänkte jag att ni ska få följa med lite när jag fotar till Instagram. För jag är otroligt dålig på att lägga upp någonting överhuvudtaget på Instagram just nu. Och jag behöver liksom typ halvt piska mig själv för att komma igång med det igen. Jag vet att jag var sugen på att fota lampan. Men det blev inte att jag gjorde det. Så vi ska först och främst fota lampan. För det är en sak jag brukar göra i alla fall när jag fotar, att jag försöker göra typ en dump med foton så jag, eller ja, bilder, så jag slipper, vad ska man säga, så jag har en liten bunker så jag inte behöver ta typ en bild varje dag, för jag vill försöka komma igång med Instagram igen. Men jag har haft sån, alltså noll motivation till just Instagram. Så jag, det har liksom bara så här, nej. Det blir inget. Men jag tänkte att jag ska försöka bli lite bättre. Jag vet inte om jag kommer bli bra nog, men lite bättre i alla fall. Så det första jag tänker är liksom, ja, men vad för typ av bild vill jag göra? Vad för typ av outfit och liknande? Och jag ville fota, nu är det ju liksom lite fusk för jag har ju liksom gjort en outfit. Men jag ville göra liksom typ en hoppträningsoutfit där man hopptränar. Och sen så vill jag vara på Steves. Och nu kommer min ena katt och säger hej, så hör ni något i bakgrunden så är det hon. Sen är det lite så här. Ja, nu har jag satt upp hinder, men nu måste jag ju liksom bestämma vilket hinder känner jag för att vi ska ta bild över. För det är också det här. Om man bara gör så här och hoppar. Nu gjorde jag kammarvana, men det här blir ju liksom inte så fint. Och nu rev jag också. Men det jag tänkte säga var att om man har liksom sådär så hoppar ju hästen liksom oftast väldigt mycket högre än vad hindret är. Man hamnar typ före. Ja. Så det gäller ju liksom att hitta rätt timing i det hela. Och det är ju just det, när hästarna hoppar så högt så behöver man liksom typ halvt fuska lite för att få det att se bra ut. Var skulle vi ta typ det här? Och så hoppar jag så, så är jag liksom. Jag personligen tycker liksom inte att det här är en bra bild för att hästens ben hänger ju bara, den är ju i språngkurvan, om man ska vara så detaljerad, så är ju hästen på väg ner. Den är ju inte, här ska den ju egentligen vara i mitten av språnget, men den är ju på väg ner nu i språngkurvan. Så att den bilden blir inte bra. Så det jag brukar tänka på, det är ju liksom att få till en bra, nu känns min häst sådär jättesnabb. Testa hoppa av och se. Nej, han är fortfarande jättesnabb. men det är liksom att få till en bra bild med språngkurvan så att det matchar hindret. Sen gillar jag inte att vi är så snabba nu från ingenstans, men det får vi jobba med. Men jag funderar.
om vi ska ta det hindret där. Nej. Jag känner att jag är typ lite så här ur mitt game, eller vad man ska säga, med att fota, för annars brukar det bara ta typ så här, ja men en kvart, sen så se, den här språngkurvan är ju liksom relativt bra, men nu kommer ju vi hamna rätt i hindret. Det här blir liksom inte en bra bild. Och jag vet inte varför jag typ överkomplicerar det, för att för det är också, visst, den här bilden hade funkat, men jag hade velat ha hästen, skulle jag vilja flytta ända typ hit, för nu är vi liksom i toppen av språnget, eller vad man ska säga, och vi har inte ens kommit förbi andra bommen, så jag vet inte om det är bara jag, men jag tycker att det har blivit svårare att fota ibland. Men jag vet inte, det kanske bara är jag. För det här är liksom ingen bra bild. Och jag funderar liksom på om jag ska gå någon annanstans, att det är liksom, ja, nu blir det inte bra här. För det är ju så här jag vill vara om jag är så, men nu är jag på tok för högt upp för det här hindret. Så jag hade typ önskat att man kunde. Nej. Jag hade önskat att man kunde, att hästen anpassade sig mer. Nej. Beroende på hur höga hindren var. För det är typ så jag funderar på att gå till Morland istället för Steve's. Ja, vi gör det. Kanske jag slutar vara så snabb, för det är något irriterande också. Jag vet inte om det är för att jag har varit inne i fotoläget om och om igen. Men oavsett vad så är det liksom irriterande. Så. Jag känner att jag inte kommer med så bra typ råd, utan jag bara, ja, ah, så här. Nej. Är rätt skillat att inte riva när man står på. Nej. Men det där är vi. Det här funkar. Det är inte någonting jag är så här jätte. Jätteglad över, men det funkar så vi kan testa. Och jag använder Reshade. Och nu är det mer så här, hitta vilken jag vill ha. För jag, just nu känner jag att jag är väldigt typ inne i
ja, men ett höst-mode. Och så ska man så här dölja allt glitter och liknande. Men typ något sånt där. Tänker jag. Jag kan inte påstå att jag är jättenöjd med vad heter det? Bilden. Men jag tänker det får duga på med lampan. Sen om vi ska ta en annan häst och en annan outfit. Jag har ju några att välja på. Vad? Jag tror jag vill ha en... en paint häst. Tror jag. Så jag tror jag vill ha Pepper. Sen ska ju... oj. Nu trycker jag på alla knappar jag inte ska trycka på. Men så... lampan står där så länge. Och så ska vi hämta Pepper. Och så ska vi göra en outfit. Och alltså det jag tänker på när jag gör en outfit, och jag tror jag sagt det här innan, det är liksom väldigt, vad ska man säga, basic. Jag tar typ någonting jag skulle kunna ha i verkligheten liksom, och rida på. Eller rida med. och sen gör jag bara en outfit kring det. Och nu valde jag ju ett brunt trans för att jag tyckte det såg bäst ut på den här hästen. Och efter det så väljer jag liksom en sadel som matchar. Och sen tar jag på mig handskar, hjälm som är i samma bruna nyans eller vad man ska säga. För då det här är liksom grunden eller vad man ska säga. Det brukar aldrig skifta. Ja men sadel, träns, sadel så pekar jag på tränsen, träns, sadel, stövlar, handskar och hjälm har jag alltid i samma färg. Sen går jag till babrak nu. Schabrak för att se är det någonting jag vill ha? Känner jag för att använda någonting? Och jag känner typ den. För jag känner lite så här naturfärger typ. Jag tänker uteritt. Och sen funderar jag på om jag vill ha boots. Eller om jag boots eller skydd. Eller, ja. Det är ju inte alla hästar som kan ha boots. Tyvärr. Men... vad ska man göra? Men jag för mig till det här schabraket så finns det ju bara benskydd som passar. Så då tar vi dem. För det är också en sak att jag tycker att schabrak och benskydd kan eller ska matcha helst. Hittar jag inte någon benlinda eller
benskydd som matchar schabraket så brukar jag oftast försöka matcha det med sadeln. Så i det här fallet, om jag inte hade hittat några gröna benskydd som matchade eller benlindor, så hade jag valt ett par bruna som matchade med sadeln. Och sen är det då gubben. Och jag har någon sån här typ fix idé att jag inte vill ha hela sets, typ. För den här tröjan kom ju till, alltså med det här setet. Så att den matchar ju färg. Men jag är lite så här, jag vill inte... ska man säga? Jag vill försöka hitta saker som matchar... utan att det är ett helt sätt. För det är någonting jag tycker det är inget fel på att använda hela sets. Det är mer det här att jag personligen vill försöka hitta flera, vad ska man säga, funktioner till olika delar. Jag vill liksom inte att alltså den här, den måste vara låst till att man alltid måste använda den här tröjan, utan jag vill att man ska kunna använda allt till, alltså jag vill att man ska kunna variera sin outfit, eller vad man ska säga. Och på så vis ja, men kunna hitta lite annat man kan använda liksom. För det är så här, egentligen funkar typ den här för kragen. Visst att det är lite mörkt. Så, men kragen funkar med schabraket. Så att den här är liksom möjlig att använda. Sen känner jag väl inte riktigt för att ta en långkappa, tror jag. Men... för det är också den här funkar, men den tror jag kanske kom så att man skulle kunna använda den. Men den funkar absolut. Den är förklargrön. Jag vill ha mer gröna saker i spelet. För det är också så här en grej. Om jag inte hittar någon tröja som matchar schabraket, då brukar jag gå till byxor för att se om jag har någon som skulle funka. Och i det här fallet så visst, de här byxorna skulle funka. Men de är lite för mörka, tycker jag, mot vad schabraket är. Så... nej. Jag skulle nästan kunna ta chaps. Men alltså, jag vill ha chaps som är... tajta ner till. Alltså jag vill ha ett par, inte cowboychaps utan vanliga ridchaps. Alltså sådana som inte är utsvängda här. Sådana hade jag velat ha. Men det vet jag inte om vi får. Men för det är lite så här. Jag vill liksom ta en höstbild och då känns det fel. För den här t-shirten känner jag att den kan jag använda. Men den... det är en t-shirt. Och jag känner att jag vill ta en höstbild. Så jag tänker att jag vill använda den faktiskt. Jag ska lägga in lite saker som jag har varit vild med. Så. Och sen den ska ligga där. För det här är liksom ett återkommande problem. Det är att det alltid är typ kaos i min väska om jag inte håller undan. Eller vad man ska säga. Så. men så. Här har vi vår uteritsoutfit. Så är det liksom där. Ja, men
vart vill jag ta vart vill jag ta en bild? Och jag vet att när jag laddade upp mycket och ofta, då brukade jag tänka så här, ja, men vart har jag inte fotat på ett tag? Så att det blev typ lite variation i flödet. Sen kan inte jag påstå att mitt flöde någonsin har haft en röd tråd whatsoever. Men tanken är liksom att hitta ett ställe jag kan fota som jag inte har fotat på rätt nyligen. Och nu fotade vi i Morlands paddock. Sen vet jag att jag har en bild med Janni. Och som är vid Starshine Ranchen. Så jag funderar helt ärligt på gård för att det är höst nu. Så jag funderar på och hade jag Max Killings. Ja, men det hade jag ju. Nu är ju frågan, blir det boots igen? Alltså jag har ju inte köpt dem här, vi köper dem. Alltså de här som bara är boots, jag hade önskat att de bara fanns i typ på frambenen i så fall. Men. Har vi några roliga kläder? Ja, lite cowboyhattar. Men jag känner att jag har nog med cowboyhattar. Det här är väl de med strumporna, ja. Alltså jag vet inte. Men jag spar de där resten för de där resten. För jag tror det är på onsdag. Det är söndag nu när jag sitter och spelar in. Men jag tror på onsdag så är det ju födelsedagsfirandet som kommer. Så jag kanske behöver de killingsarna lite grann. Så vi spar dem fram till dess. Men sen är det ju det här att man vill hitta ett ställe man vill fota på. Jag funderar helt ärligt på om vi ska rida upp dit istället. Faktiskt. Alltså, det är så här, när jag rider på en paintest blir jag sugen på att köpa en paintest. Men vi ska inte. Vi ska vara starka och inte köpa. Men jag tror jag sa det till Janne i, men om det var går, vi satt och pratade lite. Och jag bara, alltså jag vill köpa en häst. Och hon bara, nej. Och jag bara, men det finns en jättefin lipizzane jag vill ha. Och hon bara, fast nej, du har hästar och levla. Och jag bara, ja. Och sen kom jag liksom fram till det. Att det är typ för att jag inte har köpt en häst på ett tag. Jag blir lite så här. Frågan är den här backen jättebrant att fota i? För att den är ju väldigt pretty. Det är ju lite så här, ibland vill jag bara ha en vanlig utrits bild med inte så många magiska stenar och liknande. Så så och sen är det återigen hitta en
preset jag vill ha. Jag är jättedålig på att komma ihåg vilka presets jag har. Men jag har från Kelia i stan. Jag har några från Annie, tror jag. Och sen så Nadi i klubben har skickat några av henne, av hennes presets också. Så det är... Nu ska jag bara försöka få tag i den där och... det är väl den som är synfält, ja. Men typ så. jag brukar ta en bild, eller vad man ska säga, i flera olika vinklar och så ser vilken jag tycker bäst om, helt enkelt. Men nu är vi ju färdiga med det här. Så då tänkte jag att jag visar hur jag redigerar mina bilder. Det är väldigt basic. Programmet heter BeFunky. Men då går jag till min Star Staple Map och så letar jag efter där är en bild jag ska redigera som jag inte har gjort. Och det jag brukar göra, för jag har ju en, jag vet inte vilken tum det är på min skärm, men det är en sån här stor skärm som är lite välvd. Och ofta så blir bilderna lite typ, de blir alltid inte jättebra. Så jag brukar kroppa dem så att det kommer se lite bättre ut på typ Instagram och när jag gör om en thumbnails och liknande. Så det är liksom det första jag gör, det är att kroppa och så se till liksom att det är så som jag vill ha det. och jag tror den där fjärilingen får hänga med. Nu med, vad ska man säga? Vad tänkte jag säga? Just det, nu med reshade så... Och jag hickar samtidigt så att det här blir lite... så är det sällan jag brukar lägga in solar. För att det känns typ inte som att det alltid behövs. Men vi kanske kan dölja fjärilen med en liten sol. Så ser vi hur många som kommer upptäcka den. men så. Nej, jag glömde. jag glömde trycka på okej. För jag tycker den här solen är den bästa solen. men typ. Så. Och så. Sen, alltså ett tag så höll jag på och fixade med tyglarna och allt det här, men jag känner att jag orkar inte med det längre. Utan det blir lite för mycket pill. Det blir liksom att jag gör för mycket och då blir det att det inte blir gjort. Men det är liksom samma sak här. Då ska vi kroppa den lite. För att... Ni ser liksom att det är jättemycket extra på den. Men så. Och sen känner jag att... Den här kanske...
Och så drar vi ner den lite så det bara är en liten, liten sol. Och det här är liksom typ den redigeringen jag gör just nu för... annars orkar jag inte. nej. Nu är ju frågan, vill jag ha den eller den? Jag tror jag vill ha den. Och då är det samma sak här. Det är ju att kroppa. Jag tror jag vill ha den så det är mer toppyta än inte så. Och sen här känns det möjligt, det känns som en regnig tur, så då känns det typ inte värt att lägga in ett sol. Men sen så. Men det var liksom lite mina tankar kring hur jag fotar i SSO och vad jag tänker lite mer när jag sätter ihop outfits. Och jag skulle inte säga att jag är någon världsmästare. Det finns så, alltså folk är så duktiga. Men jag känner typ att det här är lite det jag gör på en väldigt basic nivå och på alltså vad jag orkar med personligen. Sen så får man bara testa sig fram och se vad man själv gillar och så. Ja. Men det var allt för mig den här gången. Vi hörs i nästa video. Ta hand om er så länge. Adjö.